den senaste Stan News-produktionen, Stan Undercover. Det här är en dokumentär om sanningen. Den rätta synen på vårat gymnasium. Katrinelundsgymnasiet. Tillsammans har vi gått igenom en massa saker. Vi har haft prov, läxor, religiösa studiebesök. Check. Din. Uppgifter och kulturkunskap. Men efter långa och svåra prövningar står vi nu äntligen på trappan till studenten. Det är nu dags att se tillbaka. Se tillbaka på vår tid. Eller som vi säger, visa sanningen. Tack. Katrinelundsgymnasiet är en drogfri skola, rökfri och även snusfri. Det här är något som eleverna och lärarna håller stenat på. Miljön på skolan är fruktansvärt vacker och fin på grund av att rökfri förbjudet har inskaffat. Jag själv som har gått på den här skolan i 3 år nu har faktiskt sett att eleverna är verkligen duktiga på att lyckas det här med rökningen. Nära Katrinelund har vi ett utmärkt skogsområde där man kan ta en lång härlig promenad eller bara en skön joggingtur. Ja, bredvid Katrinelund har vi våra kära granne Burgården. Wow! Chelsea. En skola som vi delar prov, föreläsningar och B-språk. Men... en skola som både de och vi tycker om. Nära Katrinelund ligger Göteborgs spårvagnsnäsa och tar oss snabbt till och från skolan. Inne på Katrinelund är gemenskapen verkligen härlig. Här inne på skolans korridorer respekterar verkligen folket och varandra. Man kan dagligen se hur folk bara går runt och sprider glädje och värme omkring sig. Här på Katrinelundsgymnasiet, som delvis är ett idrottsgymnasium, lägger vi stor vikt på den egna personen. Alla är lika värda, alla är lika bra och ingen är den andra lik. Vi sitter nu inne på Katrinelundsgymnasiets fina, vackra och faktiskt en av Sveriges bästa skolbibliotek. Men det finns ju däremot vissa regler som gäller här inne. Man får absolut inte ha några mobiltelefoner på. Hallå? Morsan, jag är i sändning nu. Ja. Jag handlar på väg hem. Okej. Hej. Man får absolut inte dricka några drycker.
Och vad det gäller godis så är även det också helt förbjudet. Smaka. Med andra ord så är det ett lugnt och fridfullt ställe. Här på Katrinlund har vi även ett eget skolcafé som bara har öppet 50% av den tiden när det inte är stängt. Här är det grabben, vänta. Katrinlunds band är ett trevligt ställe med god mat, men ingenting beskriver den bättre än elevernas egna ord. Okej. Tänk pannkakor, blundar ett. Tänk köpesås, blundar ett. Silence! Alltså, det är inte med det här slutet. Det här ser definitivt ut som... Uppehållsrummet. Ett trevligt ställe för oss elever att tillbringa rasten på. Men det finns ju faktiskt vissa regler här inne. Gör du sönder någonting så lås man dörren en vecka. Men det är aldrig någon som är så dum att göra det, så här är det faktiskt alltid öppet. Som jag sa, allt är öppet. När det gäller IT på den här skolan så har vi den senaste hård- och mjukvaran som finns ute på marknaden. Vi delar även det hela systemet med Burgogen, vilket gör att det går lite segt ibland.